Caspian. Din frukost är klar. Så att du vet. Ingen stress. God morgon, god morgon, god morgon. Jag sitter här med halva ansiktet täckt i mesomask. Och halva utan. Caspian har precis gått. Alltså det är så mysigt när han bor här. För jag älskar ju det. Så att han bor ju här då och då. Och då är jag alltid en sån här som känner att jag måste så här mysa och fixa till det för honom. Så på morgonen, han går upp 6:30. Då går jag upp 6:15. Så ordnar jag frukost så att den står redo på bordet när han är vaken. Eller när han är redo att äta. Men nu har han precis gått till skolan. Och jag sitter bara och kollar på Nyhetsmorgon. Och tänkte väl börja sminka mig nu. För den här dagen, vi ska göra lite allt möjligt idag faktiskt. Välkommen till en ny jävla vlogg. Vi måste ju för fan börja i rätt ända här nu känner jag. Men vi ska faktiskt både träffa upp Janni och Mickis för en snabb liten fika, en snabb liten catch up. Sen ska vi även catcha upp med Josse snabbt. Vi ska fota ett samarbete tillsammans. Och sen ska jag till psykologen. Vi kan gå in på det lite mer sen. Och sen ska jag laga linsgryta till er. För ni har bett om det receptet. Så allt det här ska jag göra. Så vet ni vad? Välkommen till en ny vlogg. Nu ska jag sminka mig. Så det är där vi börjar helt enkelt. Är jag färdigsminkad och nu ska jag bara egentligen byta om och sen går vi och möter upp Josse. För vi ska till Alalo, vi ska fota ett samarbete men vi ska också käka lite och sen kommer Janni och Mickis till Alalo och då ska jag catcha upp med dem. Jag älskar att jag bara bokar in 2 flugor i en och samma smäll. Både Josse och Janni och Mickis då såklart. Men jag tar dem till samma ställe bara för att jag känner så här, då hinner de, när Josse går då kommer Janni. Så det blir perfekt. Det blir perfekt. Nu ska vi bara byta om och sen går vi. Om och men så har vi lyckats beställa. Vi är tillbaka. Ja, vi är tillbaka. Du vet att de tyckte det var jättekul när du var med i Maldiverna. Vilka då? Ja, de. Jag bara, vem pratar vi om? Vi pratar ju om dem. Vilka fan är ni där inne? Vad ska du göra nu? Alltså det här är Josse. Det här är Josse i ett nötskal. Men vi ska fota på ett café. Skam. Nej, hon har ingen skam. Men det är allt att leva så. Jo, men jag har inte heller mycket skam. Och som vi sa, det är andra skrattar ju åt det för de tycker jag är så pinsam. Ja, men men det jag vill säga är bara det. Nu börjar jag möblera om. Om du fotar på ett café eller restaurang, då vill ju jag att vi gör det jävligt smidigt. Ingen ska märka Klara av. Skäms. Man bara, det här är ditt jobb. Ja, men jag skäms lite när så här, hur självupptagna är ni? Så här, är ni klara efter 2 bilder? Nej. Josse vill liksom att vi tar 500 bilder. Ja. Och herregud, jag tycker det är så jobbigt när det är folk omkring. Och nu möblerar jag om. Ja, hon börjar möblera om och liksom börjar nästan knacka väggar om vi ska riva den här väggen. Så eller frågade vi också om en kille som satt, eller sa det? Han som satt och jobbade. Så frågade vi, kan du få sitta där? Vi skulle ta en liten bild. Och jag bara nej, så du gör bara inte. Du måste liksom flytta på hans dator, du måste flytta. Alltså, noll men det var ju han som erbjöd först faktiskt. Ja, men han såg väl också hur du började hålla på. Okej hörni, den här delen är faktiskt i betalt samarbete med AirUp. Och AirUp har jag jobbat med tidigare. Jag tycker att det är en fantastisk idé om man vill komma ifrån typ sockriga drickor, cola, sånt som fräter på tänderna, men att man vill få i sig mer vatten. Men det kanske ibland känns tråkigt att dricka vatten. Och då tycker jag AirUp är en fantastisk idé. Och min kod TANBY10 ger nu er 10% rabatt på ett köp hos AirUp. Och den här koden gäller till den 19 februari. Och det som är nu är ju att AirUp har lanserat en ny smak
inför alla hjärtans dag, och det är verkligen en mismatch skulle jag säga. För att grejen är att annars kanske man tänker så här självklara smaker som jordgubb eller citron eller persika som alla tänker så här, åh wow vad gott. Men de har alltså kommit med en ny smak och det är ingen mindre än strawberry balsamico, alltså jordgubb balsamico. Och det här låter ju jättekonstigt. Jag kan säga själv, när jag såg den här smaken jag bara, men det här kan inte vara gott. Men jag kan verkligen säga så här. Det smakar som en fruktig jordgubbe och typ lite med typ sting i. Förstår ni vad jag menar? Nej, men det är så svårt att förklara. Men den är jättegod och den är fruktig och god liksom. Den här smaken som jag sa är ju som sagt i mångas ögon en mismatch. Även i mina var det innan jag fick testa den. Men vem gillar inte mismatch? Alltså jag älskar det. Alltså jag älskar saker som folk tänker så här, det där kan inte vara gott och så är det gott. Typ som så här ananas på pizza. Eller typ att vissa gillar att doppa sina pommes i milkshake. Det är ingen som har gjort den här smaken innan. Man kan inte alls föreställa sig hur den kommer smaka. Och det är just det som känns jävligt roligt med just den här smaken. Men hur funkar Air Up egentligen? Jag vet att många är såhär, men det kan ju inte funka, det är bara vatten. Ja, det är bara vatten, vilket är bra, vilket är väldigt, väldigt bra. Speciellt med mig som har en mamma som är tandläkare som blir galen på all saft jag dricker, på alla läskiga dricker, juicer och allt sånt. Så att det här är ju superbra enligt henne. Och även enligt mig då såklart, men för tänderna är ju det här superbra. Det som händer är ju, lite som ni såg innan, man sätter på en sån här podd som då är smaksatt, det är den här. Den funkar då på Air Ups flaskor, så ni bara drar ner den så. Men för att smaken ska aktiveras så är det viktigt att ni drar upp den här lite lätt sen. För då aktiveras alltså smaken. Så trycker ni ner den helt, då är det som vanligt vatten. Trycker ni upp den ett snäpp så aktiveras smaken. Och det är den smaken som ni väljer helt enkelt. Hur det här funkar är ju egentligen bara så att det är, som jag har sagt flera gånger, bara vatten. Det är inget konstigare än det. Men det är också vatten och luft som man får upp när man suger upp. Den här luften alltså absorberar då smaken och får din hjärna att känna att men gud, det är ett smaksatt vatten. Förstår ni vad jag menar? Så egentligen manipulerar man ju sin hjärna, men det är så jävla smart att det är så det funkar, och det funkar. Så det är bara vatten, men det blir en smaksättning av den smaken du väljer att sätta som podd här. Nej, men det är så sjukt. Och de har ju så mycket olika smaker. De har ju allt från ananas till fläder till iced tea, persika. De har cherry, de har cola, de har cherry cola. Nej men alltså de har så många olika smaker, så jag kan bara säga så här. Är ni sugna på att testa så finns det en smak för alla, det kan jag verkligen säga. Men den här smaken, jordgubb balsamico, är bara tillgänglig nu under en limited edition. Så vill ni hinna smaka den så är det nu ni ska alltså testa den faktiskt. För den här är faktiskt skitgod, alltså verkligen. Ja, jättegod. Men det var allt för mig att Air Up den här gången. Jag kommer lägga all information i beskrivningen precis som vanligt, och där kommer jag även länka. Så jag säger bara skål en gång till. Och som sagt, är ni sugna på att testa, glöm inte koden TAMI10. Så nu har jag både hunnit med att äta lite med Josse, vi har fått ett samarbete, och jag har även hunnit catcha upp med Janni och Mickis, vilket var en jättesnabbis. Men det var därför jag inte filmade det, för jag tänkte att så här, nu vill jag verkligen hinna träffa dem, hinna prata så mycket som möjligt innan de måste gå. Och nu står jag utanför min psykolog. Jag har ju faktiskt inte träffat min psykolog på, ja, jag skulle i alla fall säga 7-8 månader. Så det är länge sedan, och det känns så sjukt, alltså så många år som jag har gått hos henne. Och nu kommer jag komma och bara så här, jag har kille, jag är gravid. I och för sig så vet hon att jag har kille, för jag gick till henne i början när Johnny och jag började träffas. Men att jag då sitter här nu några år senare och bara, fan, jag är gravid nu. Vi är äntligen här, det jag har drömt om, det jag har längtat efter, som jag har pratat om men som har känts så himla långt borta. Men jag är här nu och jag är gravid och ja, herregud. Men jag ska faktiskt inte prata med henne om det, utan jag ska prata med henne om grejer som rör mitt liv i övrigt, som påverkar mig ganska mycket, som är ganska jobbigt. Men jag måste bara påminna mig själv om verktygen för att bearbeta det samvetet, den ångesten och allt det som kan ligga över en. Men nog om det, nu går vi in till Carina och pratar. Det ska bli så skönt. Alltså jag älskar när jag får en timme hos Carina.
Det är det bästa. Hon sitter alltså på Karlbergsvägen 54. Och jag vet att jag har lagt in hennes uppgifter här tidigare. Men jag kan göra det i beskrivningen nu igen om ni vill ha dem. Så kan jag lägga in hennes telefonnummer och hur man bokar henne. Men ja, nu går vi in helt enkelt. Gud, hon kommer bli så chockad. Alltså sist blev hon ju typ rörd för att jag var så lycklig med min kille och allting. Och nu kommer jag tillbaka och jag är gravid. Nej men det här är så sjukt. Alltså hon har ju blivit som en liten extra mamma typ. Alltså jag kan säga så här. Jag har gråtit, jag har skrattat, jag har... Alltså jag känner så mycket när jag har den här timmen hos Carina. Att jag kan säga så här, det där var så välbehövligt. Alltså hon är bäst, känner jag bara. Sen vill jag också säga det att sen är det så viktigt att när ni väl letar efter en psykolog, att ni hittar någon som ni klickar med. För att jag blev först tipsad om en annan psykolog alltså för några år sedan. Och hon och jag klickade inte alls. Så att jag fick inte alls samma upplevelse som hon som rekommenderade mig den fick liksom. Så det är så viktigt att man liksom känner att man känner sig trygg. Och att man klickar med den psykologen man ska prata med. För man ska ändå öppna sig om väldigt så här mycket liksom. Men jag kan säga så här, det var helt fantastiskt. Men hon hade ju redan fått reda på att jag var gravid. Så det visste hon. Men hon sa det, och det här var så jävla fint. För jag sa det, jag bara, jag är så lycklig med John. Jag har äntligen hittat den här killen som jag drömde om. Och som jag aldrig trodde att jag skulle hitta. Och vet du vad hon säger då? Hon bara, han speglar dig. Och jag började typ gråta. Alltså jag började typ gråta. Hon bara, nej han speglar ju det du sänder ut. Det var så fint så att jag började gråta. Jag tyckte det var så jävla fint sagt. Och jag känner mig så lycklig. Men nu är taxin här så jag ska bara hoppa in i den. Och så vi åker hemåt en sväng innan vi åker och fönar håret. Hej. Vet du? Det var så skönt att prata med psykologen. Vad är det? Va? Vad är det? Jag har spilt. Ja, vet du vad hon sa så fint? vad? Alltså jag grät så mycket på den här sessionen. Nej, jag tror inte du förstår. Jag har gråtit så mycket. Alltså jag har fått ut så mycket känslor nu. Det är bra. Ja, då säger hon så här. Och då sa jag bara, jag har äntligen träffat en kille jag är så kär i. Och han är allt jag har drömt om. Men jag vill göra slut. Nej gud, du förstörde det som skulle vara fint. Nej, jag skulle bara säga det att, då sa jag det, jag bara, jag har verkligen hittat honom och så här, jag kan titta på honom och bara, vart fan har jag hittat honom? Typ så. Och vet du vad hon säger då? Då säger hon så här, men han speglar ju dig. Va? Han speglar ju dig. Fattar jag tror jag förstår. Vad menar hon? Att vi är lika eller? Alltså, hon menar ju det i princip att så här, det du sänder ut till människor. Det är det du får tillbaks. Det är det du får tillbaks. Oh. Och så sa hon så här, hon bara, du är en fantastisk människa, sa hon till mig. Hon bara, alltså det är klart att du kommer vara en fantastisk kille. Du är en fantastisk människa. Du speglar mig, jag speglar dig. Ja, den var djup. Den var djupare än vad man trodde. Du gjorde så att allt det fina försvann. Nej, det är jättefint. Nej, allt det fina försvann när jag sa det till dig. Ja. Jo. Nej, jag har gråtit så mycket, jag har känt så mycket John. Så att jag känner mig helt så här. Jag tog med henne. Nej, jag är helt utmattad. Så pass? Ja. Varför stoppar du in ett finger i min rumpa? Det gjorde inte det. Jo, jag kände ju, du tropade in ett finger i rumpan. Det är naturligt för mig att bara greppa den. Nej. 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 Kan du sluta? Kan du snälla sluta? Jag tänkte så här, nu när vi ändå är hemma, några timmar innan vi ska gå och föna, så ska jag visa vad jag har köpt so far till bebisen. Alltså vi har köpt så mycket grejer så att jag vet inte ens vart jag ska börja. Snälla. Här är då hennes lilla låda. Hon ska få fler lådor, men jag känner att so far har hon fått nöja sig med den. Men ni ser ju här, den är så full så att det kommer behövas så många mer lådor. Så jag tänker att hon kanske till slut får en hel sån här garderob hela vägen. Vad säger vi om det? Jag tror det, va? Eller vet ni vad? Vi får trycka ihop Johns grejer lite mer. John ryker
hon åker in. Det tycker jag låter bra. Okej, men nu ska jag visa. Eller vet ni vad, jag visar inte allt, för som ni ser så är det väldigt, väldigt mycket. Men jag visar mina favorite pieces. Nu jävlar. Så först så älskar jag den här. Alltså jag blir helt knäsvag. Den här lilla handduken som hon ska viras in i när hon har badat. Och var helt så här gosig. Nej men alltså jag längtar så mycket. Alltså ser ni, det är en liten tjej som har flyttat in här. Alltså jag blir. Det är så mycket känslor. Ja, problem har jag. Jag behöver nog boka en till psykologtid faktiskt. Sen ska jag visa. Jag tycker även den här var jättegullig. Alltså var inte den här jättegullig? Jag vet inte om det är en pyjamas kanske. Men ja, den tycker jag var jättegullig. Båda de här två är från Lindex. Nej men kolla de här också. Jag gillar verkligen de här. Den här lilla bodyn som är så. Tillsammans med de här byxorna med lilla björnen på rumpan. Nej men alltså jag älskar dem. Allt det som jag visar upp nu är faktiskt från Lindex, kan jag ju säga. Men gud, alltså allt är mina favoriter. Jag vet inte ens vart jag ska börja. Jag ska visa mer. Alltså de här är också jättesöta. Alltså förlåt, men hur jävla söta är inte de här? Liksom en stickad jävla tröja tillsammans med ett par stickade byxor. Nej men alltså det är så gulligt. De är inte stickade, de är ribbade, skulle jag säga. Det är ordning och reda på prinsessans lilla låda här. Så. Nu ska vi se. Men alltså de här är ju jättesöta. Alla de här, så här stickade plaggen är jag helt knäsvag för. Herregud vad sött. Den här är ju gullig också. Alltså kolla. Den här är faktiskt från Zara. Det är en liten sån här, jag vet inte vad det kallas typ. En liten dräkt typ. Men de här är ju så jävla dumma, känns det som. För att de går ju inte att öppna här nere. Så man kommer typ aldrig ha på det här plagget. Man kommer typ sprätta upp här och sätta knappar så att man kan använda det, för annars är det här plagget bara helt värdelöst. För till det här så köpte jag även en kofta som matchar till. Jag ska visa. Och här, kolla. Jättegullig eller? Jättesöt. Just det, jag köpte en sån här. En sån här liten mobil ni vet som de kan ha över sängen med massa lamm och grejer. Det var inte den här jättegullig. Så ser ni lammen. Jättegullig ju. Den köpte jag också från Zara faktiskt. Som sagt, när man aldrig har haft barn så vet man inte egentligen vad man behöver förrän barnet är här. Så jag hoppas det här blir bra. Man vet aldrig. Jo men alltså snälla. De här har ni sett. De här små sneakersna. Jag ska införskaffa ett par likadana till mig och ett par likadana till John. Så ska vi ha i hallen. Alla våra 3 som är där. Så jävla gulligt. Så jävla gulligt så att jag blev helt knäsvag. Sen är det på såna här shorts. Som är typ som ett par trosor. Men sen ska jag ha. Det här har jag tänkt att ha till BB. När hon föds. Då har jag varit lite inne på den här bodyn. Vad tycker vi om den? Alltså det är en kortärmad liten body som ser ut så. Här ser ni den nära. Så ser ni. Vänta, är det bättre att jag släcker det här? Här ser ni. Den är liksom lite liksom ribbad så. Vit. Den tänkte jag till BB. Tillsammans med den här lilla mössan. Nej förresten, det är inte den mössan jag har tänkt. Men den bodyn tänkte jag till BB. Vad tror ni om det? Jag tror att den blir bra. Eftersom man ändå föds i maj eller juni. Så kommer det förhoppningsvis, man vet ju aldrig, förhoppningsvis vara ganska varmt. Så vi kan ju hoppas på att hon kan ha kortärmat. Det får vi se. Annars får jag väl ha ett annat förslag också. Nej, här var mer byxor. Jo, här. Nu ska jag visa er. Sen tänkte jag liksom att hon ska ha den bodyn. Och sen ska hon ha den här lilla mössan. Den, ser ni där? Jättegullig. Tillsammans med de här små vantarna. Så att hon inte river sig själv. Jag vet inte om man använder det. Men det var så himla gulligt. Och den här lilla mössan. Alltså älskar. Så det är det jag tänker till BB. Jag lägger ner det i BB-påsen. När packar man BB-väskan? Och när packar man allt sånt liksom? Så att man är redo. Nu ska jag inte föda förhoppningsvis om några månader. Men ändå. Vi har köpt så mycket mer. Men jag tänker att alltså, sen är det bara massa bodysar och massa andra söta grejer. Jag ska inte trötta ut er och visa för mycket grejer. Men så här är det ju nu. Vi har ju liksom bara garderober här inne nu. För det här har liksom varit walk-in closet och det ska bli lite av kontor. För här ska vi liksom ha ett skrivbord och så vidare. Och så då tänker vi också så här att så länge liksom hon är under 3 år så kommer ju hon ändå sova med oss. Eller så här, fram tills att vi får nästa barn så kommer hon ju 100% sova in hos oss. Det är så vi vill göra. Och sen när kanske nästa barn kommer, då kanske hon flyttar in här. Och då får vi göra om det här lite mer till ett barnrum. Och kanske sätta upp en bokhylla här. Och ha liksom leksaker och allting. Men det här rummet kommer aldrig bli det här riktiga liksom barnrummet. För jag tror ändå att vi kanske flyttar härifrån inom 5 år.
Och då liksom får vi flytta till ett större så att det andra barnet också får ett rum liksom. Men vi kommer göra om det här lite mer mysigt så att vi har hennes grejer, leksaker, byta ut den här stora sängen mot en mindre säng. Och liksom lite, jag tänker en sänghimmel, men gör det mysigt. Men det tänker jag att vi kan göra liksom när hon är här. Men jag tänker ändå att vi kan börja inreda det här lite smått typ. Så att det blir lite mer barnvänligt. Så att det inte känns så avklätt som ett kontor liksom. Vi får lösa det helt enkelt. Nu ska jag faktiskt ta lite mellis och sen ska jag... Just det John! Vad gör du just nu? Jobbar. Men du säger alltid så när jag behöver din hjälp. Jag jobbar. Ja. Jag behöver verkligen din hjälp för en grej. Mycket på jobbet. Okej. När du väl är klar med jobbet, kan du tänka dig då att vi lägger ut den nya mattan i vardagsrummet? 100%? Det var toppen älskling. Kul! Kul! 50. En sån vill jag ha. Deal. Nu kom Fille också. Lägligt så kom Fille hit. Så. Nu då killar. Nej men vad gör du nu? Jag lyfter soffan så lyfter jag. Samma. Oj. Du får tänka också att John har flyttat den här nu 3 gånger. För sen, du vet, förra gången flyttade han och då så här, nej älskling, den blev för liten. Jag skulle komma in plank efter. Åh fy fan. Ja, men det här blir toppen där. Det är väldigt mycket yta här nu dock och väldigt lite där. Men står soffan i mitten börjar jag tänka, nej det gör den inte. Skjuta in mot Fille. Så kanske. Så jag ville bara säga det att jag säljer alltså en exakt likadan matta som vi har nu. Fast med måtten 200 x 300. Så den är ju exakt som den här fast mindre. Och sen säljer ju den andra från Layered som kom i förra vloggen. Så kolla där om ni är sugna. Om ni undrar varför jag så här med blött hår så är det bara för att nu har jag tvättat håret precis. Och ska åka till Fermano och föna. Jag brukar inte göra så men jag tänkte att det sparar lite tid. Och sen ska jag hem laga linsgryta för er så. Men först föning. Åh herregud. Hej. Förlåt jag bara rakt in i kameran. Hej. Så älskling, nu är jag hemma. Vad tycker du? Snygg? Som fan. Ja, han sitter här och kollar på någon serie. Jättedålig ser den ut att vara också. Men Caspian kommer över snart vill jag bara säga. Så jag tänkte laga lite linsgryta till er. Låter det bra? Kommer han själv eller med någon? Det får vi se. Man vet aldrig med den där. Jävla tjejtjus här. Ja, alltså ni är galna i Caspian. Alltså jag vet inte, jag har aldrig varit med om det här. Alltså, Caspian är grön på Snap. vad sa du? Caspian är grön på Snap. Nej men Caspian verkar vara så poppis på Snap och allt det här. Herregud. Men skit i honom nu, han kommer snart så jag kommer börja med maten. Så nu börjar vi laga linsgrytan som ni har bett om. Så ni behöver röda linser. Ni behöver en gul lök, faktiskt större än vad den här är. Men det här var de enda vi hade hemma. Så jag kommer ta 3 sådana små. Men annars är det 1 lök eller 2. Det är lite vad ni tycker är nice liksom. Ni behöver vitlök, tomatpuré, morot 1 till 2. Ni behöver ris. Och ni behöver, men gud vart har jag ställt allt? Kokosmjölk, krossade tomater. Sen behöver ni även gurka, ni behöver crème fraîche. Och ni behöver massa kryddor. Men vet ni vad, jag visar under gången. Vet ni vad, nu sätter vi igång och då ska vi först hacka gurkan, hacka lök och hacka vitlök. Så det gör vi först.
ska man egentligen riva i lite ingefära, men jag brukar bara köra på den här ingefära kryddan. Jag tycker att den funkar utmärkt, så då brukar jag bara ta lite på känslan. Sen tar vi i 2 teskedar soja. Ja, ni märker ju att jag häller ju bara i på lite på känn. Men om man ska gå via receptet liksom, så är det 2 teskedar soja. Men som sagt, nu blev det nog 2 matskedar. Den ser väldigt mörk ut här. Vi får se hur vi löser det här faktiskt. Sen är det självklart buljongtärning, och då tar jag en sån här grönsaksbuljongtärning och häller i. I 5 deciliter, och nu börjar man se att linserna börjar liksom bli mjuka. Så snart är det redo att äta. Men som sagt, det jag inte visar är var salt och peppar också, så att ni lägger i det. Och till det här ris, linsgryta, och sen brukar vi hacka gurka och ha en klick crème fraîche bredvid. Så det blir så jävla gott med det. Så det gör vi nu. Jag kan bara säga så här, den här linsgrytan är... John, du älskar den? Ja. Caspian? Älskar den. Jag älskar den. Men jag skriver ner receptet i beskrivningen också, så har ni det. Men alltså jag kan bara säga så här, den är helt jävla fantastisk. Så fantastisk. Och där säger det skål. Men med det här sagt säger jag faktiskt hej då. Glöm inte min kod hos AirUp nu, och glöm inte laga den här fantastiska grytan.